Det är en krikodag idag på Overwatch. Den officiella internationella krikodagen kan vi kalla det för. Nu ska jag dra ner min mic för att det är någon av mina tittare som har klagat på att man inte ser mitt ansikte. Så nu får vi se. Nu får man se mitt ansikte lite mer. Titta vilken fin haka jag har som man ser nu. Jättebra. Kriko är ju en healer. Som har den här. De skickar iväg sina kort och healar. De är typ... homing, vet du det? De automat siktade. Nu har jag jättelitt liv själv här. sen har de då typ Genji superknivar som man kan kasta. Den där behöver verkligen healing, ja, precis. Och hon är ju en lite snabb Genji healer, om man säger. Genki boy healer. Ja, du ska få heals om du bara kommer till mig, ser du. Ska vi se om vi kan mörda av någon där, kanske. Till och med. Det är ju lite stressigt. Vi har ju en Junkrat där uppe. Det är inte kul. Det är inte roligt. inte roligt. Men nu fick vi den här, va? Du behöver inte vara så rädd, Soldier. Du får gå in där. Du tar ju dem över här. Det är inte bra. Bra. Bra, Soldier. Du är modig nu. Alltså. Hennes jävla knivar är fan ganska hårda ändå. Du, Junkrat, du kan testa att träffa mig. Jag kan inte ens träffa dig, kom på. Men jag får dig nästa, va? Du är på döder. Jag tror den där... Ja! Junkraten är den som jag ska mörda, precis. Då får vi gå in här själv. Själv! Fan, det är ingen som vill gå in. Kom igen, laget! Bra! Apan! Apan klarar. Apan klarar biffen. Apan gillar biff. Stekt. Helt stekt entrecote, gillar apan. Nu kör vi lilla räven här och så in mörda. Så tankar vi. Ska tanka med Kriko. Nej, jag glömde hila också. Skit också. Du, den där. Så, den där tar vi. Sen tycker jag vi... Fan vad jag tankar med Kriko. Jag bara... In och bara köttar. Är det jag som har mest kill snart, eller? Hur får man de här röda namnen? Jag vill ha det. Måste man köra komp då, eller? Det är också ett coolt rött namn. Får köra komp. Men det är så här 10 matcher innan man får en rank. Kanske då man får ett namn också. Men vad fan, kan vi... Kan vi hoppa in lite? Jag är ganska nöjd över den där Kriko-tankningen i alla fall. Ja, du ska få... Ska få heals... Men det känns som att vi bara har en apa som går in. Vart är våra... Där, bra. Vart är våra... Damage heroes. Gud, man kan fly iväg ganska snabbt med henne i alla fall. Nu hör jag någon här som håller på. Vem är där då? Vem är det? Apan, kom tillbaka. Måste jag byta till Lifeweaver och dra in det igen? Det är så jävla skönt med Lifeweaver. Man kan bestämma att nej, du ska fan inte kuta in helt själv. Du ska vara ihop med laget. Där uppe har vi en sån där jäkel. Han ska ju få spö deluxe. Vänta! Där är du då? Nej, du! Nej. Du har ingen i siktet. Du... Goddamn! Oh, hur gick det där till? Fan, kunde jag följa upp där? Jesus! Okej, nu tar ju de det här. Men jag... Ändå ganska nöjd över hur mycket jag flyger runt. Jag dog inte den enda gång, va? Jo, en gång dog jag. Jag tycker att jag har hjälpt till så mycket som det går. Men är inte laget på point så har jag ingen att hila där. Jag har healat apan väldigt mycket. Känns som det. Men deras lag har ju liksom 5000 i heal, så jag har 2000. Så det märks ju. Man ser ju på killsen också. Vem är det där? Det är lost mig. Jag vet inte vad den har spelat för någonting. Men... Men det är lite skillnad. Alltså ganska jämnt ändå. Förutom att vi inte fick in en enda procent på det här. Men skitsamma, nu kör vi igen. Mm. Let's go. Krikodagen. Det är internationella Krikodagen idag. Kom igen nu. Byter du till Hansoboy? Det kan du väl göra. Jag hänger med dig, apan. Det kan man lita på. Bra, apan. Hoppa upp där du. Kommer efter. Kom igen, apan. Let's go. Jag pocket healar apan. Var ska du?
Aporsling. Men hör du, Aporsling? Åh. Aporsling. Okej, jag får väl in och tanka lite här då. Nej. Det var en dålig idé. Så han så. Bra. In. In och mörsa pilar. I got you, bro. Det är jag och healen som går in här och mördar. Ibland får man bara fly. Så man kan hjälpa till. Så annars blir det som pau. Oh! Som paus mellan. Att man dör och måste springa tillbaka och sådär. Det här är bra. Du kan också fly. Jag har det, Japan. Gotcha. Gotcha, monkey boy. Det går inte jättebra. Alla är inne i det där hörnet också. Så man bara typ... Oh, god damn. Men var ska du? Ska du byta healer? Eller vad säger jag? Byta hero? Nej, men nu kommer du tillbaka igen. Jag har det. Jag försöker heala dig hela tiden. Det är svårt. Jävlar. Nu blev det kniv i huvudet, ska jag säga. Och så fick jag en granat i huvudet själv. Det är inte bra. Fånigt han dog. Stolpen. Så att han bara ramlade på sina egna skosnören. Alltså det här var ingen bra match. Det här var jättedåligt. Men jag hoppas det går bättre nästa gång. Och Winston, han tjatar om att få healing. Som att det är inte det enda jag gör. Och jag har videobevis på det. Till och med pocket healar honom. Men hoppar man in själv mot fyra andra, då är det klart man dör. Var ska du, Monkey Man? Ah, ja, sure. Go nuts, du. Blir det räv? Bra. Putta bort dem. Oh, nej, jag vill inte ha siktesmannen. Där fick jag någon i alla fall. Ah, men du! Vad tycker ni? Skulle jag gått in på point? Jag känner mig lite stressad. Skulle jag varit in på pointen där, eventuellt dött, eller skulle jag hållit mig bak? Det känns som att ibland som healer att man är den som får gå till punkten. Jag kanske klagar väldigt mycket idag. Känns det som det? Jag vet inte. Vi testar en till. Vi ska vara Kiriko. Nu vinner vi som Kiriko. Det här är en av de roligaste grejerna. Nu är det Havanna. Men jag tycker en av de roligaste grejerna med Overwatch, det är ju faktiskt att putta den här jävla bilen. It's very funny making money. Så om 10 sekunder springer vi ut här. Vi har Mauga med oss. Titta. Vilken jäkla kar. Jag ser så fånig ut. Med sitt fåniga leende. Okej, okay, let's go. Mauga, du och jag. Pocket heal. Pocket heal, master. Jajamän, jag har dig. Du måste heala lite själv också, Mauga. Jag vet att du kan. De har en Bastion, va? Tyckte jag kände igen det där granatljudet från Bastion. Och jag tror att det är en bra counter mot Mauga, faktiskt. Nu kommer den sån där. Liten skit. Kan jag träffa något, eller? Fan vad dålig jag var för att träffa. Okej, men vi puttar i alla fall. Det är bra, de har sköld. Det gör ingenting, vi har Mauga. Och det fixar vi. Det är någon där ju. Dog den? Ja, det gjorde den. Eller? Nu blir jag förvirrad här. En förvirrad liten själ. Det var där, jag ser dig ju, Venture. Ditt lilla prutthål. Där är du, Venture-prutthålet. Där är du. Die! Die, servapisning! Kan du bara sluta vara så liten och gräva ner dig? Kom hit, ska du få kniv i huvudet. Ah, ja. Men vi puttar i alla fall. Det här gick bra. Vi puttade bort dem. Och så puttar vi bilen och så blir alla lyckliga. Var det någon där uppe? Det är någon där uppe! Det är en healer där ju. En Ana. Ser det alltså. Oj, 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 oj. Vad fan gör du där? Du är där. Oh. Let's go. Nu är ni alla bakom där. Så då
är det bra att ni är på samma ställe. Precis, Mauga kan ju in och peta in kulor i huvudet på dem. Gud vad kissnöd jag blev. Jag bara såg i ögonvrån hur en Venture kom och bara försökte borra in den stora borren i huvudet på mig. Där. Där tog jag ju. Fan, det är en ganska stark karaktär ändå. Om man är på nära håll. Men nu puttar vi in den. Bra skit. Då ska vi bara försöka ta oss på smidiga sätt. Över här. Och sen teleporturta ska vi göra. Teleportera turta här. Så säger man. På sin svenska. Den kan vi åka till. Så måste vi vara på platsen då. Mauga. Kom tillbaka. Genki boy. Gotcha boy. Nej! Stängde de ju. Vad tusan. Får inte stänga och låsa dörren. Jag är här. Där uppe. Fan, vi kastar kniv i huvudet på honom. Det är så skönt. Det där ljudet när man träffar kniven. Det är så jäkla satisfying. Kanske om man snajpar dem så här som jag gör nu. Jävla, kolla vad mycket skada den tar. Den jävla kniven. Nej, nu är vi fast. Eller den är fast i alla fall. Nej, det var vi som är fast. För det är vi som har ultat. Jag menar, jag är inte alls stressad. Jag klarar det. Jag menar, jag är inte alls nervös och kissnödig och allt det här. Där hoppar vi någon. Så Ventura såklart. Men det gick bra. Vi klarar oss. Fan, vi överlevde det också. Oh. Vad säger du där? Det går bra. Och så dog Genkboy när jag sa det. Du, det där uppe. Där får du inte stå och snipra. Oh. Nej, Mauga! Nu måste vi tillbaka. Nu är bara vi kvar. Juno, kom hit for heals. Nu har jag ult. Kom igen! Ta dem, Hanzo! Ta dem! Pilar dem i huvudet! Bra. Ställ in hög där. Så kan jag kniva. Det är jävla skönt man får in det där också. Att man blir on fire. Samtidigt som man träffar någon i huvudet med kniven. Det är så jäkla skönt. Jag tycker det är mycket skönare ljud i Kiriko än på Genku när han kastar kniv. Du? Ja. Vill inte att du dör. Alltså jag vill att du dör, men inte våran healer. Jag blir alltid så jävla nervös. Nu kommer Mauga i ansiktet på han. Hans jävla minigun. Får gå närmare Genki boy. Han är så skönt att vara rörlig med henne. Kiriko är riktigt rolig. Jag tyckte om henne ända sedan hon kom. Sen har jag halkat ur lite, men det var min favorittid när hon kom. Då körde jag alltid Kiriko. Sen var det Ana ett tag. Sen vet jag inte vad det har varit. Ja. Jag bara vänta ut den där cirkeln. Moira har ju varit kul också. Jag tycker alla healers är ganska roliga. Mercy kör jag väl minst, tror jag. Va? Träffa någon. Okej, let's go. Jag hjälper till. Jag gillar inte att du är där i ansiktet på mig. Jag tycker att du ska få en kniv i huvudet. Och jag tycker att du, Mauga, ska ta dig lite chillpill. Jag tycker att du också ska ta en chillpill. Och sen... Fan, det går ju bra! Deflektar du hans die-die, eller? All right. Det här är ganska bra. Den här lilla gången som skapas nu gör att man lätt bara kan stå i bakgrunden och bara och få en Mauga i ansiktet. Man står i gången där och så bara skjuter man på varsin sida om den där bilen. För folk är ofta där och försöker stoppa den. Men det här gick ju riktigt dåligt. Men det känns bra det här. Jag tror att vi har en chans att plocka in den här bilen i mål. Oh! Då skäms du va? Kommer en Kiriko och kastar kniv i huvudet på dig. Så kommer en Venture där också. Okej, okay, let's go. Nu kör vi.
Räkna ner lite igen. Jag bara tog någon konstig chattgrej här. Yes, kom igen Mauga. You can do it. You can do it. Jag är så rörlig som jag kan här. Försöker att hjälpa till. Jag vill inte att du kissar på mina vänner. Nej, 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 nej. Fan, vi var så nära. Åh, det är bara någon pissmillimeter kvar. Ja, men det här tar vi. Här lär vi ta. Internationella Kirikodagen, kom igen. Det här klarar vi. Jag är i dig, Mauga. Okej, okay, let's go. Vi har 2 minuter på oss. Vi har i alla fall 2 pushar på oss, tror jag. Sen börjar det bli kritiskt. Sluta brinn. Tycker du det är lite fuskigt att han har så här eldkulor, Mauga? Nu är riktigt jobbig. Åh, jäklar! Åh, skapligt! Vad hände där? Var det initiation extraction? Den är fan farlig, den där jävla vågen som kommer. Jordvågen. 1,5 minut. Fan, det är lite spännande. Jag är lite svettig nu. Det kommer gå bra. It's fine. Nu är det bara hila. Hila allt som att jag aldrig gjort något annat. Alla hila Mauga och sen peppra Mauga in där. Mauga! Jag vill inte. Jag vill inte. Jag vill inte dö, jag vill leva! Jag vill inte dö! Sa jag! Moira, du ska! Åh, nej! Okej, här har ni en ult i alla fall. Jag bara springer in där och skjuter. Fan, det här är 50 sekunder kvar. De fick ett jäkla bra försvar mot slutet. Ett otroligt försvar, må jag säga. Vad tyst det blev. De var så långt borta. Där, nu! Nej, våra Mauga igen! Kom igen. Kan vår tank komma tillbaka snart? Den där är ju så jävla farlig! Jag vill inte gå in själv där, men Mauga kan vi ta. Nej, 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 det var smart gjort! Du kommer inte kunna komma in till bilen om vi inte går in i cirkeln. Kom igen, Mauga. Yes, yes, yes! Det är bra. Nej! Åh! Är det någon kvar då? Fan, det var så nära! Junkrat! In till bilen! Putta bilen! Okej. Okay. Vi var jättenära. Det var en fair fight. Känner mig lite besviken. De andra var bättre. 2 förluster hittills.